yes. Det är klart tiden slicka nösna. Jag är klar. Nej, men jag kan Nej, bänka det är den Koopa Troopa. Ja. Jag vet inte, jag nägar sig Koopa Troopa right, men inte klar att slicka nösna, tror jag säger. Den där så Copa Tunker. Single player spel. I think so. Let's go. Yes. Vi ska att studio, Piers vinner. Så först verkar planken så. Ghost, yes. Yes, ett mitt undningsspel. Jag vet inte vad det är. Well, ska Gita. Jag spör sig lite, ska finna där ganska lite så finns. Find the leader of the booze. The leader is the first of Ska the det visa visa all fucking thing så Så slå att han som är. Ghost. så hoppa. Move, drop, attack, hip drop. You can tell which boo moves first by watching their shadows. Fight the leader of the boo. Ja, det känner ihop med skuggan. The leader is the first of the Hjälper brukar skola men kanske inte det. Men den. Jag spör ihop den med den. Start baby. Simon. Okej. Jag vet inte, alltså jag är att man lägger lära spel. Jag tror inte alltid på det. Ja, look at that. Du är det du fucking hashtag det. Det ska jag göra. Jag kom där. Ja. Jag vet inte. Nej, inte det. Det var snåla där. Jag ska slå han nu. Nej! Fan. Fight så nu. Ja. Men alltså när det är så flott så vad är chans med får efter? Du rakte upp allt beavers. Det rakte den view. Ja. Jag tror fan den början med annars. Jag visste inte jag skulle få efter om. Jag trodde jag först lägga upp. Och så skulle det välja. Jag kanske skulle gå till Elisabeth. Hur så fuck ofta han får det, tänker jag. Det är att vi försöker lägga ångat bra hål. Jag ser väl det. Jag är bara en månad det. Och jag får få kväll. Nej, jag kommer... Men... Uh-oh. Okej. Okej. Tycker jag det? That's fair enough. Man kan få ta ut. Nice toad. Nej, det är till nästa spel. Men du kan inte få Bowser. Jag spör, jag är ju fister jag bara kommer få på ett jävla 20 grader så. No, jag touched it. Don't try to fool me. Eller budget så drar det pengar i vars. Eller det var. Passa, det batcher med Koopa Troopa. Nej, jag som. För att spamma alla. Nu har dyka och så får jag upp det. Ja. Större kistan är det mer pengar. Ja, jag hade det där. Ja, alltså inte vi rakte helt det hajen. Ja, så. Jag minns att vi var bättre bort med Nej, stoppa det. Oh my god, jag blev bara rakt av öppna. Nej! Och så tänkte jag minns det just nu, let's go. Och så missade jag natten, yeah! Ja, det är inte så kan hasta. Alltså är vi team här? Nej. Alltså jag har strutsig, alltså jag så, tack för det, så. Nej, det är inte bara brukar mitt immobilize. Så länge som vi går där. Hej, jag får träna kistan tillsammans. Och det är den minsta, vi är en pengar. Jag fick det. Det var inte värsta ur det. I don't know. Vad fick vi? Levi? Ja, Levi ja, är större. Jag kan inte stå för mig själv. Schallböcker är större än svimma det. Hur så fick du 30 kronor, Janne? Jag gav, matchman gav. Jag vann 3 minigames av det. 100% win rate, Janne. Jo. Och så brukade jag ta beina vid och jag skulle pengar själv. Vi skulle komma fram med. Nog alltså. Jag krävde så lite pengar nu. De brukar Jag pengarna. fick 0 pengar så Ja, jag. passar jag. Du köpte jag det. Ja, jag tycker det är så vän. Idag med det är en lotto. Om det är ja, det som heter. Har du skämmat det alltså? Det är skam. It's a loser. Jag ska gratna John Longer. Ska vi synda så hasigt du? Jag är bara hasigt att jag. Ja, men det där gör det. Du är så close. Oh, that's too bad. Att det är rätt en tja. Att det är tja tot. Åh, så bra. Good job, best man. Lite passion.
Jag vill inte ända här, ja. Jag sa vi måste redeema oss. Nej, jag hatar det. Det är klart. Nej, minst, du måste lusta efter mig här, Svär. Bygga George så. Slacka ner där vi kommer till sväng. Men det är inte nej. Det är inte nej. Jag säger det samma. Första A-kött och vänta och bromsa Det är inte nej. Bara att du står Ja. Och så vänta. Titta där man köpte sväng. Jag kan hjälpa till då. Ja. Jag måste ju helst. Det är inte så. Okej, så lustigt där. Är lustigt där. Ja. Vad ska du göra nu? Vänta, släck på. Ja, släck på. Du bromsar från dig. Där. Jag kom fram nu. Där är han också. Ja, jag ser du bromsar allt från dig. Det är inte på väg upp, men nej, inte väl. Vem sa? Ja, nu går det alla Du då. tar på floppen där. Nej, det är inte den. Ja, går den då. Gå snyggt bromsar du. Nej, vi kan fucking ha. Du bromsar nog snyggt alltid. Inte Nej, vi måste ju hålla det. Vi är ju att vi. Det är ditt speeder snägg upp. Ta speeder i östen. Du får bara boom. Nej. Jag låser dig. Ja. Jag bromsar ju också då. Jag lovar att jag bromsar. Ja, det blir alltså inte rätt ut i pengamångden efter. Vad did you say? Nice work. Tack för bättre budget. Väldigt bra, så pupa-trupa. Ska man bitch bara så man pupa-trupa. Ja. I so fucking nice. Don't you? Oh my god! Jag tror inte jag passar där. Men det är inte... Okej, han har länta och... Jag tror inte jag passar där. Nej. Det borde just för så... Jag tror inte jag avgör Men du måste köpa. Ja, jag köper. Yeah! Okej. Tui, jag har ju stär här som du alltid kommer att när du köper. Det ger dig ökestövna spör. Jag kommer få på Ja, ena nej, för. tui att... Nej! Här du missar Dutch Crown flower. där. Och så helt choklad och kötten. Ja, Which is bad as shit. Yay! Det är tattar du är vi här som köttar och krävs. Större stålstycke. Well. Okej, Hej, kom. men! Okej då. Tu, ena stusar med göra till att välja kaffe pipe. Ja, Kyssla Louis. ja, Det och... är Så bara vi boja. kommer inte göra. Eller vi kommer redan in det här. Okej, så... Personen. Det finns liksom en analys av den grafiska version av Mario Party. Heter inte bara så. At the hair? Ja. Ja. Vi pengar. Början Det är jag missade att vi kan flyga så kött. Inte den långt till vänster. Så jag vet inte kväll. Det är ena snäppa. Jag vet inte kväll jag vet. Jag ska ta bara näst långt till vänster. Jag är alltid tunnast du bryr nast. Jag alltid placerar så här. Nej, alla för mig. Ja, det var inte cool visst man. Det som är färda? Nej, jag är 100% inte. Jag har alls för färda. Så det är så Nej, du kanske helt till högre så är jag finns. Okej. Land via Georgia. Så jag ska Det är färdig vår i specialitet. nummer 2. Nej, det är Luigi så specialitet. Du visste är nästan bara. Shit, du kör Det är video. bara så kött så istället No. visste. Ja, kvällsspel, ja. Det är video av a compilation of Luigi doing nothing. And wins by doing nothing. Ja, on YouTube. ja, det är så gott. Det är gott komplett. Okej. I see. Jag kan ju välja mest Bowser eller gal. Som Martin. Ja, han så god. Okej, vet du No. vad så? Vi kan se. Ja, jag vet inte. Fuck you all. Jag tror inte det. Fuck you Bowser. Han är som en boss. Men han gav en kaka. Är det inte skita? Kan jag kaka nu? Han smakar inte han. Han har gått inte ivra. Och så missar touch ikrån det. Ett touch blott i Man dan. kan inte en lu. Ja. Stora loop. Jag har ju som många pengar vet du. Ja, men Jag har tappar nu. Ja. Jag får något där bara. Han kan kanske vara, vi ska vinna minigame. Viss. Så kan du komma. Åh, Oh my god. att såra först.
god, hur så ofta när jag pinchar det inte. Det vi är gåva. Visst jag snackar pengar som inte. Ja. Så roligt. Spel gör det visst. Hur Det var spel. har vi så jävla när special blocks och spel. Ja. Jag snackar flera på en plats vid det då. Hälsa det så. Nej Nej men. men. Ja. Det var bara det var bra ju. Jag hoppas du också. Jag har flättat du. Ja, akkurat inte. Vill ha pengar? Great! Mushroom mix up. Platform power. Så måste bara vinna. Wow. Det ska vara helt i vissa tjur. Någon som plockar. Ja, helt Ja. annars det. Helt jävla. Så vi ska ränna. Ja, så hoppa. Ränna och hoppa. Vi ränna och hoppa. Scrutcha och flänna. Hoppa för det först. Yeah, speaking of. Wow! Oh my god. Nej, då missar man på en Nej. kroner. Vinberg. Nej! Don't let Vi them! hoppar ju inte. Kladda fick upp till bär. Jag hoppar. Ja okej. Nej! Det är Dolentiar! Ja. Jag ska hoppa för. Är det så sädlikar? Ja. Ja, det är Dolentiar. Det är säkert att skuntlenta så Ja. det. Fint. Ja, det är shit. I'm back baby. Återfäck alltså, säkert. Yeah. Det första som är så här, det var en blocker. Ja, okej. 2. Tror jag. Nej. Ja, Ja, men Ish, ska man chick, lända. ish, jag vill ha plantor. Ers tycker Andy. Man kan lända till en plats och sen ta munna på hand. Ja. Du har allt som cykel här. Vi vet att det går. Eller Ja, det är det ju. Stjärn i skärmen. Stärn sadeln och tjatar. Toast of Betiska, isn't it cute? Nej. Princess Toadstool made this cake. Hur är vad som stämmer där? Det är bara stor man. Wow. Okej. Isn't it cute? Nej, det är freaking plantor i er. Jag hade inte fel. Det är första plattor. Här är det jag skjuter. Nu har du bara förslag på det här. Jag tycker inte på man kan tajma där. Jo. Nej, aldrig. Jag hade random. Det var voicer också. Which way will you go? Jag finns ju för Scholtan. But you don't have That's enough. very- Poisonous mushroom. Ja, Johan. På att... I will overlook it. Googla. Det Jag bara blockar red advice. det bara att jag känner Star Hudson. Ja. Kjolen. Du fick den på jobben, Bruce. Let's take a Ja. look. Vi har pröjs ibland och jag tar alla pengarna så där. Ah, nej, jag tappade jag. Alltså det som är, alltså jag kan alla mina pengar därför snacks. Nej. Ja. Alltså, No. 6 kronor. Men det värsta var 6 tomatsås sagt ni där nu. Word. Oh, that's too bad. Don't have what it takes for a star. We hear så Save up 20 coins and come back. Then you might become a star. Vi hear så skicka seriösa stämmor. Oh. Well. Ja, men jag bor på ett lefaj hade Stjäl munkökt nu. teleport, random block. Earned. You have a trial time. Nej, okej. Okej, fick pengar. Aspect 6. Kan det där som nu? Giveaway. Ja, ja. Det är fint det. Jag vill bara vinna hvis vi vinner. Kipawe. As in keep away. Yes. Keep away. Ah, ja. Så vi Så kör. hvis tar får Legion så tävlar vi. Men Legion, vi skulle redan få Legion i Liverpool. Är det ett team game? Ja. Japp. Ett får pengar så klarar det. Har vi alla första? Ja. Okej, så jag ska bara köra. Okej. Eller bara den i själva. Vi skulle bara halda ta den hen. Vi kommer blockera den där. Ja. Okej. Okej, Kuba, you got this. Jag förstår näka det ting. Det enda jag gör är bara Nej, Kom igen! Kom med! Han stoppar med! Nej, det räcker. F1! Jag hoppar på mig och sa det där. Mamma! Ta kameran! Alltså pengar lika stora som alltså vi. Och vi får bara touch i grön. Ah, Jag fick unlocka en ball. David Jones hidden treasure.
Men vi går och köpa skickligt stjärten vid 20 graden.